Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. Kanonsmart, han har varit så stabil under kvalen också. Men det är inte helt utan att han blir uppvaktad bakifrån av både två och tre förare. Elias får det trögt upp yttersvängen. Och oj, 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 vad han vurpar på innerspåren. Men den som kommer först ur det är Max också. Den följt av Ruben, Elias och vem är mera? Ruben är ju Jakob också. Men just nu ser det ut som att det är Elias, Jakob och Ruben som ligger där framme tillsammans med Max. Men ni ser vad jämt det är. 1, 2, 3, 4 kan jag räkna härifrån som ser hyfsat stabilt ut. Men det är riktigt hårt att baka bakifrån. Och vi ska se om Elias ska hålla på. Har vi tappat pedalen? Det gör ingenting, han tar oss till pedal. Oj, oj, oj. Det där är väldigt kul när man kör semi och tappar en pedal sådär. Det var skönt att se att han kom vidare.